Men det var ju jättekul att du ringde. Det var jättefint. Ja, men jag, du vet, när man vaknar så vet man inte riktigt vart man har varit någonstans. Men vi kan ju chilla ikväll. Gå hem till mig eller någonting. Julia! Hej. Du, jag tänkte att vi skulle typ göra oss i ordning, eller gå så att vi kan göra oss i ordning. Eftersom vi ska träffa Maja och dem om en stund. Alltså vi tänkte typ ha det lite mysigt ikväll. Tänkte, det vore lite soft, alltså. Men alltså, så driver du? Driver du med mig? Nej, men alltså vi ska ju gå ut med Maja och gänget. Vi har ju bestämt det här. Vi ska äta och sen gå ut ihop. Man dissar inte en girls night out. Kom nu, vi går. Det är jättekul att träffa oss. Men du, vi kanske ses ikväll. Julia, ja. Hon är 12. Men 12 är lite lunchat. Ja, men vad fan.